Programmet presenteras av Work System. Då står jag här med Jakob Orlov. Först får väl i det här läget också säga varmt välkommen till Jönköping Södra. Tackar, tackar. Nu är den första riktiga träningen avslutad. Hur känns det? Jo, det känns bra. Skönt att komma igång med och spela lite fotboll med grabbarna. Få lite relationer med dem. Så att, givetvis gött. Du fick ju den frågan på presskonferensen igår, hur du själv har hållit igång de här månaderna nu då, och vad är det du har gjort för att vara i så bra form som möjligt? Ja, man får ju köra sin egen fys och köra sina löppass och styrkepass. Det är det man kan göra om man inte vill gå in i ett lag, men det är väl dumt kanske. Finns det någon av killarna i truppen här som du känner sedan tidigare, eller är det idel nya ansikten? Ja, jag har ju mött ett gäng har jag gjort, men annars är det väl ingen jag har pratat med förut direkt. Har du hunnit kika någonting på Jönköping Södra tidigare under året, och känner du till något om hur det, vilka styrkor och svagheter som har funnits? Nej, det har jag väl inte kollat. Jag har kollat några enstaka matcher i höstas. Har jag gjort. Det finns både styrkor och svagheter som du säger, och de har ju ett gott sammansvetsat gäng, och vilket är en stor styrka tycker jag. Och hur ser de kommande dagarna ut här då för din egen del? Ja, det är väl träning först och främst, och sen ska vi väl försöka hitta boenden och sånt och få familjen på plats. Då är du varmt välkommen och lycka till här nu i början, Jakob. Tackar, tackar.